Okej, lyssning. För vi har inte sådär jättemycket tid. Vi har ett gäng turkiska nationalister som tagit över ett gammalt kustbatteri nära stan Famagusta. De hotar att öppna eld slumpmässigt om deras krav inte uppfylls. Deras krav är att hela Cypern ska tillhöra Turkiet. Det verkar inte föresvävat om att batteriet har kort räckvidd och att det enda de kommer nå är turkcypriotiskt område. Men, vad fan, den sortens extremister är sällan smart att börja med. Eftersom vi misstänker att de har koll på den här flygplatsen så kommer vi skicka upp SK-60, inte Viggenplan. Vi misstänker att de kommer börja öppna eld ursinningslöst om de får se Viggenplan. Därför kommer vi att skicka upp 2 stycken SK-60 som ska anfalla positionen med raketer. Vi tror inte att det kommer behövas sådär jättemycket efter det, utan vi tror att enbart genomförandet av ett raketanfall kommer vara tillräckligt för att tvinga dem på flykten. Glöm inte bort att sätta fast siktet och sen så kör vi. Vi har ingen tid att förlora, vi taktar ut. Vänta tillbaka.